Mitt namn är Robin Lundén och jag är narkosläkare. Jag heter Björn Ek och jag är akutläkare. Och du ska berätta lite om en patient som du har haft hand om på akuten. Alldeles riktigt. Det är en 55-årig kvinna med andningsbesvär och hög feber. Mm. Hon är sedan tidigare frisk men är gravt överviktig. Och vad är hennes problem för närvarande? Ja, sedan 2 dagar har hon svårt att andas. Hon har hosta och hög feber. Mm. Och när du träffar henne på akuten, vad hade hon för status? Hon hade en andningsfrekvens på 30. Det är högt. En saturation på 85% utan syrgas. Och det är ju inte helt lysande på en kvinna i den här åldern. Nej. Och feber på 39 grader Celsius. Mm. Jag undersöker henne enligt ABCDE och får en blodgas i handen. Och så här ser den ut. Okej. Du lyfter blicken och bedömer din patient. Är du orolig? Jag är mycket orolig för henne. Hon har hög andningsfrekvens och kan inte syresätta sig ordentligt. Hon har 85% på luft. På just den här blodgasen så är det saturation 35 och 3,6. Men det är därför att detta är en venös blodgas. Alldeles riktigt. Och vi går därför över till att titta på pH. Och då ser vi att vi har pH på 7,54, alltså en alkalemi. Okej. Vi börjar sedan leta orsaker och vi börjar med att titta på koldioxiden. Mm. Och vad ser du då? CO2 är 4,5, vilket är precis i den nedre normalskalan. Dock får vi inte glömma att det här är en venös blodgas och därför är koldioxiden lite högre än i verkligheten. Så att hon är i själva verket lite låg i koldioxid? Det är hon. Koldioxiden skiljer max 1 kilopascal, så rent teoretiskt skulle hon kunna ha 3,5 i koldioxid. Vi går sedan över för att titta på den metabola komponenten, alltså base excess och bikarbonat. 6,0. 6,0. Så hon har förhöjt base excess. Vi ser samma sak på bikarbonatet som är 30, där normalt är någonstans mellan 23 till 27. Och således även förhöjt bikarbonat. Okej, patienten har alltså en alkalemi med ett pH på 7,54. Hur förklaras det? Alkalemin beror på en respiratorisk alkalos med lågt koldioxid. Samtidigt har patienten en metabol alkalos med ett förhöjt base excess samt förhöjt bikarbonat. Så hon har alltså hyperventilerat och har en respiratorisk alkalos samtidigt som hon har någon metabolprocess. Hur gick det med den här patienten och vad var förklaringen? Ja, förklaringen till den här blodgasen är att patienten är kraftigt överviktig och har därför en kronisk hypoventilation. Och vad har det lett till i vanliga fall alltså? Normalt sett har patienten en lätt förhöjd koldioxidretention, alltså en koldioxidretention, lätt förhöjt koldioxid, samtidigt som hon har en lätt förhöjd base excess. Så hon har det alltså till vardags? Hon har en respiratorisk acidos till vardags. Och vad har det fått för konsekvens nu när hon fått en pneumoni och blivit hypoxisk och därför hyperventilerat? Konsekvensen har blivit att patienten har vädrat ur sin koldioxid och då även fått en bild av en respiratorisk alkalos. Så att det här normala värdet på 4,5 är relativt sett lågt för henne? Det är alldeles riktigt. Det här är ett mycket lågt koldioxid för den här patienten. Och vad får det för konsekvens? Konsekvensen blir att patienten istället blir alkalotisk. Så om vi tänker på tidsperspektiven här, metabola alkalosen har tagit lång tid att utveckla som ett svar på hennes kroniska koldioxidretention. Respiratoriska alkalosen nu, den har uppstått i och med att hon hyperventilerar. Alldeles riktigt, hon har en akut respiratorisk alkalos på en kronisk metabol alkalos som då är ett svar på hennes kroniska koldioxidretention. Okej, hur tog du hand om patienten? Patienten fick syrgas och antibiotika och återhämtade sig väl på MAVA. Hon fick senare en remiss till lungkliniken där hon fick en hembipapp. För att råda bot på hennes obstruktiva sjukdom, vilket hon kanske kommer att må bra av på sikt.